Hej och välkomna till Folkbladets kampsportsblogg som ni kan läsa på folkbladet.nu. Jag heter Tore Troeng och fightas för Renji Umeå. Jag ska visa hur man gör en rear naked choke. Vi kör direkt. Ja. Ner på ryggen. Okej, här. Härifrån. Här är båda krokarna inne. Härifrån. Seatbelt-koppling. Här, det jag gör nu. Jag jobbar upp. Den armen högt upp. Greppar min egen axel. Här uppe. Så här uppe. Greppar axeln. Håller den tight. Dit. Härifrån. Handen går bakom hans huvud. Här nu. Krama åt. Och dra. Armen bakåt. Så jag drar armen här. Över hans hals. Så härifrån. Handen går upp hit. Kopplar hans axel. Handen går in bakom. Bakom huvudet. Avsluta. Rear naked choke. Vad är viktigt att tänka på? Viktigt att tänka på här. Det är att ni är närmare ert eget huvud. Så ni ligger här framme. Så att ni kan styra hans huvud. Så ni ligger redan här framme när ni drar. Samt att ni får bak den här handen väldigt långt bak. Så att ni får bak handen hit. Och kan greppa hans axel. Så den är långt bak här. Slarvar man här nu. Då är det lätt att han greppar i en egen hand. Och bara kan dra ner den här. Så här uppe. Långt upp. Hit. Avslut.